Ja, jag filmar nu. Jag börjar när du vill. Ja, vi tar tre kort då. Så lägger vi upp dem i en hög så här. Det översta kortet här är en joker. Lägger ner det. Så har vi även en spader S, ett spader S och ytterligare en joker. Spader S som nu ligger överst tar vi och lägger i botten. Vi har en joker i botten i alla fall, det är ni med på. Fan, vad klibbar de. Översta kortet här är också en joker. Men vi har även en joker i mitten. Och när vi lägger ner dem nu så har vi en joker, ett spader S och en till joker. Nu till själva magin. Så har vi en joker, ett spader S och det tredje magiska kortet. Alltså funkar inte med det här.